Hårt och bra inlägg den här gången från kanten. Här, två mot två. Tomblad skjuter. Försett och får chansen igen. Linus Tomblad i mål. Linus Tomblad mål mot sina gamla lagkamrater. Och det är 1-0 för Ljungskile på den här kontringen. Han får med sig bollen. Det blir ett motlägg när han missar första mot Tommy Vaiho. Linus Tomblad, där kommer skottet på Nyström. Så får han med sig bollen på nytt. Och så får de inte fira längre utan nu domare Melin där. Och här ska vi se, kolla här hur det uppstår. Där hamnar bollen hos Tomblad. Tomblad som gjorde 81 matcher, 8 mål i Gais-tröjan. Byter hörnläggare här. Kosemar. Cadogan når inte bollen. Och då är det 2-1. Det är Tomblad, det är Bajrovic. Sörensen fyller på. Bajrovic får bollen i rätt läge. Kan spela tillbaka. Skjuter i mål. Admir Bajrovic gör 2-0 till Ljungskile. På den där kontringen. Och vad är det som händer? Tabelljumbo leder med 2-0. Och de gör det inte på något sätt orättvist heller om vi ser över hela matchen. 71 minuter. Gais skapar för lite farliga målchanser. Och här går Cadogan bort sig. Och det här gör ju Linus Tornblad riktigt, riktigt bra. Och Bajrovic. Går den rakt i mål. Ja, Vaiho är väl på den där ser det ut som. Ja då, visst är Vaiho på den där och kan inte rädda. Jakob Olsson skjuter, stenhårt skott. Vaiho får problem och Sleiman i mål. Vaiho tappar den, det är 3-0. Det är rullgardinen ner för Gais. Det är rullgardinen ner. Det blir nog inget kval uppåt heller. För ni som hade hopp om det när det gäller Gais framfart i Superettan den här säsongen. Utan det här vinner Ljungskile. Det ska mycket, mycket till. Det ska ta under och få med poäng här för Gais. Även om vi får en 7-8 minuter stopptid. Det är 3-0. Stenhårt skott här från Jakob Olsson. Där Vaiho lämnar retur. Och sen så kan han inte ta den bollen heller. Vaiho har ingen bra dag. Ja, det är nog så att han ska ha det där skottet också kan jag tycka. Om det kommer från nära håll och ganska hårt.